Svenska transfernyheter fortsätter bara att komma in, så vi bara tar upp dem mer och mer nu, framförallt i Allsvenskan, och se lite vad som händer för tillfället. Om ni gillar detta så är det bara att gilla och prenumerera, och så hoppar vi nu in i det bara. Vi tar upp den första nyheten här, att vi tar en liten, att Värnamo säger tack och hej till Filip Eriksson som lämnar Värnamo, som jag har förstått det är deras andra målvakt. Så ja, inte mycket mer att säga har jag där. Mohamed Sibbi var ett namn som Malmö var väldigt intresserad av förra veckan, och nu blev det officiellt att Mohamed Sibbi har skrivit på för Malmö FF. Ändå en fin värvning som kommer från franska ligan, så det blir intressant att se vad han kan göra. Och Helsingborg vill förlänga Armin Gigovic lån över sommaren, så ja, återigen så får vi se vad som händer där. Det här är någonting som Helsingborg är desperat behov av, för det är bara en tredjedel in i säsongen kanske, men det är redan nu krisläge där, eftersom de har väldigt svårt att hitta poäng överhuvudtaget, och de behöver all hjälp de kan få. Medan vi ändå snackar om Helsingborg så kan vi ta upp en till nyhet, och det är att Häckens Tobias Karlsson har fått intresse av Helsingborg, som jag sa om Armin Gigovic. De behöver all hjälp de kan få, och Tobias Karlsson från Häcken kanske inte är det största namnet, men vid det här laget så får Helsingborg bara ta de förstärkningar som de kan. IFK Göteborg har gjort en övergång, och det är Abdullah, en kille från Bundesliga som kommer till Allsvenskan, har beskrivits som målfarlig, fysiskt stark och har en snabbhet, vilket de är i behov av eftersom Marcus Berg inte kommer lyckas göra allting hela tiden. Näst på tur har vi lite mer Malmö tekniskt sett, även om den här kanske är lite konstig. Och det är att Ahmed Hodžić, Malmö FF verkar ha accepterat ett bud från Sheffield United att han ska gå dit. Han var i Bordeaux nu den gångna säsongen, men han var bara på lån och Malmö FF äger honom tekniskt sett fortfarande, så ja, nu ser det ut som att Sheffield United går hårt in på Ahmed Hodžić. På tal om Malmö FF så har vi en till nyhet här, och det skulle vara lite av ett stor grej ifall det här skulle hända i år. Och det är att Antonio Colak är ett namn som Malmö FF har försökt ganska hårt att få in igen. Vi kommer ihåg honom från förra säsongen, att han var en guldhjälte för dem. Han gjorde en hel del viktiga mål. Vi kommer bland annat ihåg Sirius borta. Ja, det skulle vara ett väldigt tungt namn för Malmö att ta in. I Hammarby kan vi nu ta upp en nyhet om att vi har en norsk back från Eredivisie som har brutit sitt kontrakt med Willem Tvai och har visats vara aktuell för Hammarby. En kille som heter Ulrik Yttergård Jensen. Jag har inte jättebra koll på honom. Jag har förstått nu att han har varit i Eredivisie den gångna tiden och har haft en liten period i Lyon. Så någonting finns det definitivt i honom. Vi har också tekniskt sett en till Hammarby nyhet här, men inte riktigt. Och det är att Mohamed Tankovic ser ut att ha brytit sitt kontrakt med AIK Aten, vilket gör honom till ett namn att ta in nu i sommar för allsvenska klubbar framförallt. Jag skulle kunna se framförallt Hammarby och Norrköping var intresserade, eftersom han har historia i bägge de lagen. Och så har vi den sista allsvenska nyheten här idag, som är att Zeidan ser i princip ut att vara klar nu för Malmö FF. Och om jag ska säga vad jag tycker om den här, det stod mellan Bayern och Malmö FF som jag förstått som. Han verkar ha nekat Bayern för att gå till Malmö FF, och det här gör bara så att Malmö FF får ännu mer farliga vapen att jobba med. Vi snackade redan om att de jobbar på Antonio Colak. Hur sannolikt det än är vet jag inte. De har fortfarande Kiese Thelin, Toivonen, och skulle man lägga in Zeidan där, det skulle bli ett riktigt farligt offensivt som Malmö får in. Och då kan man definitivt återigen se dem kämpa om guldet. Även om de gör det, så har de ändå inte varit de starkaste i år. Så få in Zeidan är definitivt en väldigt stor värvning de skulle kunna göra, eftersom han också är väldigt ung. Så de skulle kunna jobba med honom i flera år, beroende på hur det utvecklas. Malmö blir bara läskigare och läskigare ju mer jag hör om deras transferfönster så här långt, om jag ska vara helt ärlig. Men jag är inte helt klar där. Jag har en liten idé här som jag kommer försöka utnyttja i denna video, att kolla även svenskar internationellt. Och då kommer vi att ha inte så mycket nyheter den här videon, men jag har ändå två svenska nyheter här. Och den första internationella svenska jag kommer snacka om de två är Josef Colley. Tidigare varit i Sirius, men nu ser det ut som att han har plockat upp en hel del intressen, framförallt från Sheriff i Moldavien, Legia Warszawa i Polen och Viborg från Danmark. Han är fortfarande en ung mittback, han är bara 23 år. Vi har också
en till, och det är att den svenska målvakten Jakob Rinne lämnar Danmark och Åborg för Saudiarabien. En till svensk som hamnar i Saudiarabien, och en spelare som ändå har varit i landslaget lite här och där. Så ja, ännu en svensk landslagsspelare i Saudiarabien, nu tillsammans med Quaison. Så ja, det är bara att önska lycka till Jakob Rinne. Men det var de internationella nyheterna om svenskar som jag hade att ge nu. Ni får gärna lämna i kommentarerna om det finns några mer transfer som jag missade i denna video. För ju mer interaktion vi kan få, desto bättre, och desto mer kan vi lära varandra. Och jag hoppas också att ni gillar denna video. Om ni gjorde det så får ni gärna gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde det så är det bara att dislike och kommentera varför ni inte gjorde det, så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.